Hej och välkomna till morgonstart. Vi är här på centralstationen i Stockholm. Och när jag tittar runt här så är det ganska många människor runt om här. Och det finns människor som går runt med resväskor och andra människor som står och väntar på någon och sådär. Och det är många tåg som kommer hit och bussar och sådär. Så då tror jag det är många som väntar på sina vänner här när de ska komma och hälsa på. Så står de och väntar och väntar och sen så kommer deras kompis och då så blir de glada och då så kramar de om varandra och sådär. Så börjar de prata. Och vet ni vad jag tror? Jag vet en som väntar på mig. Och kanske på dig också. En dag när vi får komma upp till pappa Gud i himlen så tror jag han står och väntar. Då har han väntat på dig och på mig. Och sen när han får se att vi kommer, då tror jag faktiskt han kommer mot oss med öppna armar och kramar om oss och säger kul att du är här. Det tror jag. Han längtar efter oss och han vill vara med oss. Och det är ju fantastiskt att vi ändå kommer få vara med honom. Så det tänker jag på när jag står här på centralstationen. Att man blir väntad på och så kommer man få en krav, det tror jag. Ja, det var en tanke och dagens morgonstart. Ha det så bra. Hejdå!